det ställe och de personer som i mina ögon har gjort de bästa jobben som ljudmässigt måste nog vara Skywalker Sound. Och då är det specifikt Per Hallberg som är supervising sound där. Och han har också fått Oscars för Armageddon. Och sen skulle jag nog säga att Randy Tom som är mixare på Skywalker Sound har gjort väldigt bra jobb på de tecknade Fox-filmerna. Ice Age och Horton Hears a Who. Det är fantastiska ljudbyggen. Och om man själv har jobbat med tecknad film så vet man vilket enormt jobb det är att få till ljudet på en tecknad film. Där man inte har någonting gratis. Men som också är fantasivärldar som släpper lös fantasin att man kan prova det mesta. Den film som jag nog har starkast relation till, som jag måste nog säga som jag tycker är den bästa, är Det stora blå. Av Luc Besson. För han jobbar väldigt tätt tillsammans med sin kompositör Alain Serra, tror jag han heter. Jag är lite osäker där. Men de lyckas att skapa stämningar där musiken och effekterna och fotot verkligen smälter ihop och blir liksom till en enhet som tar med dig på en jättebra resa.